Lyxen i sig har alltid funnits i människans vardag. Och den har använts som verktyg för att uttrycka sin sociala tillhörighet och för att kunna särskilja sig från övriga sociala grupper. Den har alltid funnits där. Och den kommer alltid att finnas. Genom att titta på hur människor konsumerar mode och lyx genom tiderna kan man få en mycket större förståelse för samhällets uppbyggnad, för ekonomins utveckling, för det mänskliga beteendet. Klädseln är ju den materiella sidan av mode, alltså det som vi kyler våra kroppar med. Men det som är minst lika relevant, om inte mer relevant, är egentligen den här immateriella sidan. Smakpreferenser, det som inte är direkt påtagligt. Alla personliga erfarenheter som mode kan föra med sig. Mode kan upplevas som något skrämmande och det finns faktiskt en förklaring till det. Går man tillbaka till så tidigt som 1600-tal, då kan man se att både synen på mode och definitionen av mode bygger på dess nyckfulla karaktär. Så att det finns någon slags osäkerhet kring mode eftersom det skiftar hela tiden. Man vet inte riktigt om man är tillräckligt finklädd, om man är tillräckligt modemässig. Så egentligen så handlar det om den andres blick på mig. Hur uppfattas jag av andra människor? Och det här kan ju skapa oro hos människor. Så mode är ju någonting som kan vara väldigt nästan förtryckande. Vi har en modeindustri som dikterar villkoren för hur man ska se ut, vad man ska på sig, vilka trender som gäller. Och individens fria vilja. Hur vill jag se ut? Vad känner jag mig bekväm i? Sen är det så att mode är ett ideologiskt fenomen. Det är ju ett kapitalistiskt system därför att det handlar om att introducera nya trender hela tiden så att det ska anammas av konsumenterna. Konsumenterna uppmanas till konsumtion och på så vis så får man en ekonomisk tillväxt som gynnar modeindustrin. Modeindustrin är en av de största industrier i världen. Så att det är klart att med den globala närvaron så har modeindustrin en stor makt på människors vardag. Idag är det sociala medier som har utnyttjats för att förmedla de senaste trenderna och de olika livsstilar för konsumenterna. En sak som är viktig när det gäller mode, det är att det förknippas med kvinnlig fåfänga. Och så har det alltid varit. Och kvinnlig fåfänga är någonting som tycks störa samhällsordningen. Det är någonting som är väldigt skrämmande. Men det här är också väldigt beklämmande syn på mode. Därför att kvinnor målas upp som någon slags marionetter som styrs av osynliga händer. Så är det absolut inte såklart. Kvinnor kan själva avgöra hur de ska leva sitt liv, vilken livsstil de ska ha. Men både modeindustrin och media förmedlar en väldigt skev bild av den kvinnliga kroppen. För det som syns är ju den smala vita kroppen som står för något slags ideal som är egentligen långt ifrån mångas verklighet. Så under vissa perioder så tycker man att den smala kroppen är det som gäller för det är det som bär upp den här typen av kläder. Och då blir det allmänt gällande. Och problemet här är att den här typen av skeva ideal når ju den yngre samhällsgruppen, alltså de yngre människorna som är oerhört sårbara och också öppna för olika influenser. Och det här är väldigt problematiskt. Det visar upp en oerhört smal bild av den mänskliga kroppen. Klädseln finns ju närmast i kroppen. Så att vi
behöver känna av våra kläder, vi behöver interagera med våra kläder. Det gäller att skapa en relation till det som besitter våra kroppar. Det är oerhört viktigt. Problemet idag är att vi inte värnar om den här relationen. Vi bryr oss inte så mycket om våra kläder därför att vi har fått möjlighet att förnya dem hela tiden på grund av billig produktion av kläder. När vi har fått den här tråkiga möjligheten att förnya vår konsumtion hela tiden, ja, då hinner vi inte etablera en relation till de kläderna vi har. Man banaliserar varan, så man tappar ju respekten för varans värde när den bara finns i ständig omlopp. Återigen vill jag gå tillbaka till den här nära relationen mellan subjekt, alltså människan, och objekt, i det här fallet klädseln. Det jag har tittat på i min forskning är hur sociala medier har påverkat människors syn på lyxmodet. Sociala medier är ju den vidaste kanalen som vi har idag som förmedlar olika livsstilar som är långt ifrån verklighetsbaserade. Så det man visar upp i sociala medier, både från konsumenternas sida och modeindustrins sida, är en förskönad bild av tillvaron. Så det som händer är att man visar ju varor i överflöd hela tiden. Och man bäddar gärna in produkterna i olika narrativ som bara visar upp de positiva aspekterna. Man berättar en historia där konsumenten kan känna igen sig. För alla kan känna igen sig i kärlek, i förförelse, i upptäckter och så vidare. Så att man ger en oerhört mänsklig sida till de här produkterna, vilket är något som tilltalar såklart oss som konsumenter. Vi har lättare att köpa det budskapet. Ytterligare ett fenomen som är ännu mer skrämmande än mode, det är lyx. Men lyxen är mycket äldre än modet. Den har ju funnits i alla tider. Om man ser det som ett överflöd av varor och tjänster. Det jag har tittat på i min forskning är den idéhistoriska kontexten bakom lyxen. Så fort vi har tillgodosett våra behov så har vi alltid strävat efter någonting annat som förhöjer vår upplevelse, som förhöjer vår vardag, som kan ge oss bekvämlighet. Det handlar inte bara om kläder här, det handlar om allt annat också. Lyxen egentligen bygger på två saker. Den bygger på överflöd och den bygger på distinktion. Överflöd därför att det kan vara saker som vi inte behöver i vår vardag egentligen. Men vi anser att det här är något som tillför oss en bekvämlighet eller någonting annat, någonting positivt. Distinktionen handlar om att lyxföremålet kan särskilja oss från de andra. Och det här är ju den odemokratiska sidan av lyx. Så att dessa två ben skulle jag säga utgör fundamentet för lyxfenomenet. Så lyxen är odemokratisk i sin natur. Samtidigt så har den funnits i alla tider. Lyxen fördömdes också av de tidiga kristna. Att ägna sig åt såna här ytliga saker gjorde att människor avsatte mindre tid för bön och man distanserade sig ännu mer från Gud. Både lyx och mode kan uppfattas som frosseri och högmod. Och frosseri och högmod är ju två av de traditionella dödssynderna. Så det är klart att det här skapar ju debatt i samhället. Och det jag har tittat på är hur debatten har sett ut under 1700-talet. Men också hur det ser ut i dagens samhälle. Den här debatten kommer alltid att existera och den behövs för att förstå vad det är som händer på den sociala arenan.